välkommen till mitt Olyckskorpens skissa och gissa program. Försök gissa vad som ritas medan teckningen blir klar. Nu kör vi! Kan det vara gubben i månen kanske? Kanske en ko? Aha! En skål med hundmat. Jag tror det kan vara en älg. Är det en orm? En fisk med vattenskräck. En snöhög. En sten. Wow! Det är ju ett hus! Wow! Vad fint det blev! Bra gissat allihop! Det var allt för den här gången. Vi syns nästa gång. Hej då!